Om vi tar det hela från allra första början. Jag har ju sett Lennarts bilder i 30 år. Och jag måste säga att jag är fortfarande lika fascinerad av att se det hela. Och när jag kommer till en sån här ny utställning med en lätt omplacering av bilderna så ger det mig nya impulser, nya kickar. Och jag tror inte att jag kommer under min livstid att någonsin tröttna på Lennarts bilder. De är unika och de beskriver något av det mest centrala hos oss, nämligen hur ett barn blir till.